har klartecken och första barnet är igång på skidplatsen. Robert Olsson värmer upp däcken i sin 940. Joakim Engstrand. Jocke. Under tiden rullar Daniel Johansson fram. Han ska ge en lite försprång och tänk om han gör ett kärringstopp nu. Eller rödlyfta någonting. Rycker till lite. Han känner tydligen press och han värmer. Pia glider bara igenom och iskallt. Det är alltså ett par som kör nu. Herr och fru tänkte jag säga, men sambo så finns de den. Förmodligen har Rickard skruvat med båda bilar. Vilket gör det ännu roligare. Blås i alla fall. Och Pia på 1889 under 25. 12-11 körde Rickard på. Där kom den. 12-11 på under 7. Kristoffer Hedlund i mässan. Flick mot flick, mässa mot BV. Kristoffer i stage. Thank you.
5. 10.03, 242 glas och Daniel med BMW. Kan vi få en bekräftelse på att Daniel med BMW har ras? Sin Subaru för att åka promenadsegersrunda i klassen Street. Det bekräftas som att Daniel BMW bärgas. Och Mikael tar hem seger genom att rulla igenom. Thomas Öström med bil 728, svart Corvette är startklar. De får rulla in och värma lite däck. John Instated. Thomas är instagerad och vi släpper iväg dem. Det ser ut att bli väldigt jämnt. Martin Skärp i högerbanan. Och Anders Höller med sin Turbo Trans Am i vänsterbanan. Vem som står sig längst, en BMW eller en Corvette? Thomas inkvalad, eller instatad. Martin Skärp inkvalad. Öström med Corvette hände på 6.89 mot
brann in 2,2 blås med silverpilen. Applåder! Nu kommer Robban! Kim bränner i mål på 5.384 och 8.26. Yeah.
under rappen och 5.57. Matchrace, Ferrari, Mercedes. Kan värma med Ferrari. Mercan var iskall och blev förbi. Värmning från Ferrari. Mersa biturbo är bara helt iskall. Då bara mullrar lite mysigt. Jag vet ju vad jag personligen hoppas på det här. Jag röstar silver. Båda instagerade. Som det ser ut. Det ser ut som att avståndet ökar. Mercedes där hem nu på 10. Mot 11.50.